Markus, først og fremmest et kæmpe tillykke med optagelsen i Legends Club. Hvad betyder sådan en titel, det her prædikat som legende egentlig for dig? Nej, men legend, det er jo selvfølgelig et stort ord, så at, men man føler jo en stolthet at bli invalt med mange andre duktige spillere i klubbens historie. Og ja, en kvittering på at man antageligvis gjorde det rimeligt godt her. Og så skal du ind på stadion og præsenteres og hyldes. Hvordan bliver det at komme tilbage? Nej, det blir fantastiskt. Jag har ju varit här ett par gånger efter jag slutade spela här, så att och kikat på några av våra svenska spelare som är aktuella för vårt landshåll och som jag arbetar med nu. Så att, men det blir en dejlig følelse. Det är första gången som jag är med hela familjen och barnen ser fram till att komma ner på banan. Du har altid været en populær skikkelse. Det kan man også se på vores sociale medier, der nyheden kom ud om at du blev det nye medlem af Legends Club. Hvordan ser du tilbage på dit forhold til klubbens fans? Nej, men jeg vil jo sige, at det var fantastisk. Jeg håber, at de synes det samme. Det er jo selvfølgelig de bedste fansen i Danmark. Og vi havde en, jeg var heldig, at vi havde en god tid, når jeg var her. Og det er klart, at det med succes så er det. Lite lättare att få fansen med sig hela tiden. Men Vårus fans, vi hade ju ett par perioder när det inte körde helt för oss. Vårus fans, de stod med oss. Nej, de är fantastiska. Absolut. Nu är vi ved det där med att se tillbaka din tid i FC København. Hvor står den i din lange karriär? Nej, men det är absolut en av höjdpunkterna. Om man ser till, alltså man spelar ju för att vinna någonting, och man spelar, alltså är man då angriper så bedöms man på sina skåringar, och då var jag ju lite heldig här och skårade ett par kassar, så att, och sen när vi lyckades ta oss till Champions League, vilket var någonting som jag inte trodde att jag skulle få uppleva när jag tog till Danmark, för jag tänkte att det. Och så var jag lite äldre också, så jag tänkte att nu den möjligheten den finns nog kick. Så att, den huskar jag väl, den kampen i Amsterdam när vi blev klara för Champions League. Det var en helt fantastisk känsla. Och när man då till första kampen hör den här symfonin och man ser dem står och med den här stora bollen i mitten, och det som man faktiskt kunde ha sett på TV. Fjernsyn. Så var det en fantastisk følelse. Og som du siger, så vandt du to mesterskaber, men du var også med på det hold, der spillede Champions League for første gang i klubbens historie. Du scorede det også efter København første mål imod United. Hvordan husker du den kamp og de oplevelser i turneringen? Jeg husker, at det var veldig kaldt. En kald afton i oktober-november var det vel. Og det var jo den kampen som alle i klubben och i Köpenhamn och i Danmark, och hade snackat upp som den största kampen förut. Och så lyckades vi då vinna efter en helt fantastisk scoring av mig, där rammar bollen helt perfekt och bara sitter upp i, nej, det var inte riktigt så. Nej, men det blev mål, och vi gjorde en riktigt riktigt god kamp. Jag kan huska, ja, de hade ju Ronaldo som spelade där då, Rooney och Solskjaer och Scholes, och de hade ju många duktiga spelare. Men vi gjorde det riktigt, riktigt gott, och stämningen på parken var ju helt fantastisk. Det var magiskt, och när vi då gjorde scoringen och sen när kampen var slut, så man får nästan lite goosebumps när man tänker på det. Det var en fantastisk kamp. Och vi ska sån prova att gräva lite djupare i din tid och din upplevelse som FCK. Vilken upplevelse har så varit den största eller varit den som har gjort mest intryck? Ja, hvis man ska se det på ett privat plan, så var det ju att få vinna guld. För det hade jag längtat till. Det var en stor del av, eller en stor andel av det jag tog till klubben, för jag visste att den möjligheten var god. Och när jag då fick, för jag, som sagt, sent i karriären så fick jag då mitt första och mitt andra guld, och det är någonting man visar sina barn i det, och man säger att
far vann faktiskt guld där nere. Så att, men sen på det kollektiva planet så kan man ju säga att jag spilt alltså ett håll som var riktigt gott. Alltså, vi hade så många goda spelare som både spelade på det svenska, det danska, det norska landshållet. Och, alltså, jag ska inte nämna ett par stycks då, för då glömmer jag någon. Men vi hade ett riktigt gott håll där det körde som en maskin bara. Vi sattes ut på banan och så körde vi. Och det var inte många kamper vi tappade, så att, det var en fantastisk förelse. Man hade nästan en förelse för kampen hade startat att den här kampen vinner vi. Och det var ju många svära urkamper för exempel, och man kunde nästan se på det andra hållet när vi kom ut och skulle värma upp att oh shit, nu kommer de. Och den förelsen fick man då, man hade att vi är ett gott håll och vi kan spela god fotboll. Och jag husker Hasse Backe då, som var tränare när jag kom till klubben. Och vi hade några sådana urkamper som var svära. Och så kunde vi komma in i pausen och så stod det 0-0 för exempel. Och då sa han bara att okej, det gick riktigt gott nog. Men visst det nu skulle gå helt åt helvete så får vi en poäng. Men vi tappar inte några fotbollskamper. Och det var en mentalitet som man tänkte inte riktigt på. Det låg i bakhuvudet bara. Och för varje gång som den situationen uppstod så... Och när det var 10 minuter till början av kampen så skårade vi 1-0. Och så var det 3 minuter kvar. Och så skårade vi till 2-0. Eller på övertid så skårade vi till 1-0. Och så var det nästan... Alltså det var så ofta. Och det är klart att vi följde ju då att när de andra blev trötta när det var 10 minuter till början, följde vi oss starkare och vi följde bara, nu kör vi. Och ja, det var en dejlig følelse. I forhold til det her med målene, vi har talt jo før om målet mod United, det var måske ikke det mest elegante, men det var måske det vigtigste. Men hvilken en af dine scoringer husker du som din bedste? Det er måske ikke de vakreste scoringerne, men for eksempel når vi vinner på Brøndby stadion og jag headade in 1-0 efter Gravgård. Air Force One headade den till mig. Och vi vinner guld på deras hemmabana. Det var en fantastisk förelse. Man såg våra fans. Och vi hade också den här förelsen att det kunde nästan inte bli bättre. Självklart ville vi vinna på hemmabana, men visst det nu inte var möjligt så var det näst bästa det var att vinna på Brøndby stadion. Nej, men de scoringarna... Sen huskar jag väl den scoringen i Viborg. Helflukten som jag får en efter en frispark, tror jag det. Och Tobias Linderoth får bollen och ger en passning till mig. Och jag löper med bollen och lyckas ramma den. Rimligt gott. Det var det sportsliga. Vad med det mänskliga, ditt förhåll till byn København? Hur vill du betegna det? Nej, men vi blev förälskade i Köpenhamn och det är stad i den byn som vi kan tänka oss att bo i en gång hvis vi ska ta oss städ från Sverige igen. Som jag sa i det så kom jag med hela familjen, jag tror det är för första gången, tillsammans med hela familjen tillbaka till Köpenhamn. Och jag får ett smile. Bara man hör det danska språket och man kommer in i byn här. Och vi har många danska vänner stadig som vi har god kontakt med som vi har faktiskt icke mötte via fotbollen, utan det var via familjen och barnen. Vi trivs otroligt gott i Köpenhamn. Och hur mycket har du så följt med i FC Köpenhamn sedan du spelade i klubben? Nej, jag följer med riktigt mycket. Jag kikar ofta på hemsidan och sen som jag sa så har vi stadig några spelare som är aktuella för vårt landshåll. Så att, och så har jag kontakt med några av ledarna i klubben som då var ledare när jag var spelare här. Så att, jag har väldigt god kontroll på klubben.
Du blev præsenteret i forbindelse med sådan en derby her. Hvad, sådan som du husker det, hvad var det, der gjorde kampene mod Brøndby som noget helt specielt? Nej, men det er jo altså de to største klubberne i landet, og de er dessutom fra samme by, så då blir det ju en stor rivalitet. Jag kommer från Göteborg. I och för sig en mindre klubb i Örgryte, men vi hade ju en stor rivalitet med IFK Göteborg framförallt som storebror. Så jag vet ju och har levt med det, vad det innebär att alltid ha en stor rivalitet till ett annat håll ifrån samma by. Så att, men det, hela byn lever ju upp när det i derby, och det är väl mer eller mindre de enaste gångerna som det plejar att vara utsålt. Visst, det nu gick i Europaspel, men så att det är de kamperna som har störst intresse och det skrivs mest om dem. Och jag kan tänka mig, jag har inte läst BT Extrabladet och alla de här, men det har säkert pågått ett par dagar diskussioner om denna kampen som är imorgon. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.